Kapitel 85. Stjärnbilderna. Bismillahirrahmanirrahim. I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn. Vid natthimlen, smyckad med stjärnbilder. Vid den utlovade dagen. Vid vittnet och vittnesbördet. Guds förbannelse över dem som grävde en grav för de troende. En grav av eld med rikligt bränsle. Och som satte sig in till den. För att själva bevittna den illgärning som de här begick mot de troende. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. De ville hämnas på dem enbart därför att de trodde på Gud, den allsmäktige, som allt lov och pris tillkommer. الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ. Han som äger herraväldet över himlarna och jorden. Men Gud är vittne till allt. إِنَّ الَّذِينَ فَتَنُوا الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ. De som utsätter troende män och kvinnor för svåra prövningar och som inte därefter känner ånger skall utlämnas åt helvetets straff. Ja, de skall utlämnas åt eldens plåga. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٍ تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Men de som tror och lever ett rättskaffens liv skall stiga in i lustgårdar, vattnar av bäckar, detta är den stora segern. Inna batsha rabbika lashadid. Din herres hämnd är fruktansvärd. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Det är han som inleder skapelsen och som skall förnya den. Wa huwa al-ghafurul wadud. Han är den som ständigt förlåter, den kärleksfulle. Dhul 'arshil majid. Herren till maktens och ärans tron. Fa'alun lima yurid. Han som i allt genomför sin vilja. Hal ataka hadithul junud. Har du, Muhammad, hört hur det gick för den armé? Fir'auna wa Thamud. Som fara sände ut för att genskjuta Israels barn och för stammen Tamud. Trots detta envisas förnekarna med att vilja göra sanningen till lögn. Men Gud har dem i sin makt fastän de inte är medvetna om det. Bal huwa Qur'anun majid. Nej, detta är en ärorik Koran med budskap. Fi lawhim mahfuz. Inristade på en oförstörbar tavla.